gun. Oh. Oj. Jag håller på att tappa den. Nära.
varmt ut. Ja. Varmare i vattnet än i luften. Vad är det konstigt, Marit? Vad gör jag? Ni får hitta ett eget hål. Upptaget här, ni får hitta ett eget hål. Vad sa du? Nej, inget. Nej, okej. Okay. Är det skönt? Ja, det är lite kallt. Ser ut som att du sitter i 24 graders vatten. Ja, det är bra. Tack, jag var. Tack. Okej. Okay. Ja, det där är mitt mål nästa år. Köp en gång, det är det så? Det är inte så farligt. Det är... Alltså du ser så himla lång ut. Blir man det efter ett tag eller? Ja, man får... Här är det nästan festfrysen så det är för säkert. Det är en chock i början men så lugnar man ner sig. Okej. Okay. Sen blir man lugn. Jag tror jag är mer såhär, hur blir jag varm efteråt? Eller är det så pass mycket att man... Nej, jag är kall när jag kommer upp. Ja. Okej. Okay. Så man får liksom ha torra kläder och... Men om man bara tar ett snabbt upp, jag tog ett snabbt upp, då är det inte så farligt. Okej. Okay. Och det räknas också, eller? Ja, det tycker jag. Man måste börja någonstans. Ja, men precis. Ja. Det får vi testa. Ja, men precis. Jag såg ett program där det var någon programledare som också ville testa det. Och i början var jag helt liksom så här panikslagen. Så här. Och sen efter någon månad då var han ju också skuttande i vattnet. Ja. Han vänjer sig. Ja, tydligen. Yes, fortsätt. Hej då. Bara 10. Det känns lugnt. Det är bara fötterna jag är lite orolig för.
10 plus. Låt den gå. Jag har lärt mig hur jag ska prioritera rännande. Strumporna först. Vad sa du? Jag har lärt mig hur jag ska prioritera kläderna. Vad tar du först? Strumpor. Nu börjar jag skaka. Det kommer 3-4 minuter efter man har kommit upp. I vattnet så är det inga problem. Och typ 2 minuter efter, då känner man någon ser varm. Men nu börjar det bli kallt. Eller det är inte så kallt, det är mer att jag huttrar bara. Ta på dig en mössa. Mössa är bra. Mössa är bra. Mössa gillar vi. Varmvatten.